The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till DDGs Let's Play med, nu kör vi Waterblock. Ser ni med farmen? Den ramlar ner. Den funkar. Kolla vad loot. Kolla där nere. Tjena. Mitt bena liksom. Jag står här och samlar lite ull. Eller sådana där, vad heter det? Strings. Och ni ser, det kommer hela tiden. Och det började dels när noobsen kom in. Men också när vi satte dit det laget där uppe. Jag softis. Så ni kollar här inne. Här är mobs. Kollar vi här inne. Och det är ju massor med mobs där inne. Så det är så bra. Det är så bra. Då ska vi ner och samla looten här så att den hinner försvinna. Jag har stått där uppe ett tag. Kolla. Kolla. Oh, I like the sound of that, liksom. Då har vi. Hur många kan vi få ut på den? 14 stycken. Mm. Vi ska ställa oss. Vi stiger upp och kollar igen. För det här är faktiskt riktigt, riktigt skoj. Riktigt kul är det. Och så ska vi se. Där. Hur många har vi här uppe? 15 stycken. 14 stycken menar jag. Det är ju så fantastiskt bra. Kolla, det kommer spindla hela tiden. Precis vad vi vill ha. Kom igen då. Kom igen då, kom igen. Mi. Nej, vi sticker ner och hämtar. För det kan vara precis. Kanske. Oj! Oj, oj, oj. Nu ska vi se. 63, 64 kan vi få. 16 sådana vi behöver. Hur många behöver vi? Vi behöver 64 plus 8, va? Så nu börjar det bli mörkt med. Vad ska vi göra idag då? Jo, vi ska pyssla med banners. Jag såg att Softies och de hade skaffat sig ett par banners. Jag tänkte att, nej men för fasen, vi gör likadant. Vi gör likadant. För det kan vara kul att se liksom när man springer runt här nere på sin värld att, ja men där borta där är Jinxen och där borta är Noobsen och där har vi DDG och där borta har vi Figwhipparna. Kom igen, vart droppade du då? Jag vill ha armor, jag har bara boots. Vad är det för boots jag har då? Protection 2, Featherfalling 3. En helt okej boots för att vara så. Vi har ju fått det av mopsen egentligen. Det var någon som skrev att vi hade glömt en sån här med. Men jag tittade, vi missade en men den klättrade jag ju ut och fixade till. Nu ska vi se, vi pika in här. Ja, det här är helt lugnt. Hur ser det ut? Han ser inte mig. Men vi har inga spindlar här nu. Hopp! Det här var någon som ramlade ner. Var det hål där? Va? Mm. Ja, för fan, den ramlade ju ner. Smock där, det är inget golv i mitten. Jag kommer inte ihåg det. Hur fast vi designade med det. Du har helt rätt. Nu ska vi se. Ska vi göra så här att vi sticker ner och sen försöker vi, kan vi ta två sådana zen här. Vi får inte dö. Oh, ho, ho. Shit, pommes frites. Oh, jo. Här ser ni. Liten logga där med sådana. Så sådana ska vi göra idag. Så jag tänkte att vi ska börja med att sova. Så. Och här har vi en sån som man har satt upp. Man har satt upp sådana till allihopa. Men jag tänkte att vi skulle bygga i alla fall egna sådana här. Och då behöver vi. Vi har lite sådana här inksacks. Vi har sådana. Hur många kan vi få av dem nu då? Vi kan få 15 stycken. Och hur många är det? Oj. Så. Där vi får prata lite högre. Så.
andas vi inte in i micken. Så, jag tror jag bara kan ha två stycken av de här så länge. Så, junk och junk. Och då ska vi göra bokstäver. Ja, så vi behöver lite såna här med. Såna så vi kan få vet. Så då funkar det så att man lägger in dem så. Sen lägger man ut så här. Så ser du att då blir det ett streck på den sidan. Hade jag lagt dem på den här sidan så hade det blivit streck där. Man kan lägga den där nere till exempel och lägga dem så här. Så hade det blivit ett boop, en triangel så. Och där blir det så. Och det blir streck i mitten. Men vi ska ha ett streck på sidan där. Vi ska göra ett J. Som i J. Som i jag. Som i JNX. JNX. Så vi tar den. Bonk. Så då kan vi placera ut den så ser ni här liksom att det har blivit ett litet streck där. Mm. Gott. Så vi tar den igen. Lägg in den här. Sen ska vi få bort själva den här delen som är här uppe så det blir neddelen på J-et helt enkelt. Så då kan vi ta såna här tror jag. Ser ni det? Då försvinner, då blir det vitt där upp igen. Så vi sätter ut den här igen så. Så ser ni att då har den blivit vitt här uppe igen och vi har bara det strecket där. Så då ska vi ha ett streck så och vi ska ha ett streck så. Ska vi ha ett streck där uppe kanske. Vi får se. Sen får vi jaga lite mer inksacker. Mm. Så lägger vi den där. Sätter dem så. Där. Så ser ni, då blir det svart där nere. Sen tar vi dem. Sätter så. Och så får vi då. Frågan är om vi ska ha där uppe också. Ska vi göra det? Nej. Nej, jag tror fasen vi börjar med den. Hur blir den det här nu då? Var ska vi sätta dem? Så vi sätter dem. Vi kan inte sätta dem där, men vi kan sätta dem här. Eller vi kan hänga dem ju. Hänga dem kan vi göra. Så där har vi G-et. Så. Tack för den softis och ufo. Jag tror det är ni som har gjort dem i alla fall. I och med att ni hade såna på er ingång där. Vi har ett J. Vad ska vi ha sen då? Hur många sådana här? Vi har 14. Vi behöver 9 stycken för att göra ett. En. Nej! Var är den någonstans nu då? Ja, den är ju där. Jag såg inte den. Noob. Så ska vi ha ett N. Så det gör vi så. Får vi det strecket där på sidan. Så det första strecket på N-et. Så vi tar den. Lägg in den igen. För nu ska det gå neråt. Sådär. Så då måste vi ta bort lite av hörnet där uppe. Så då kan vi lägga dem så här. Ser ni det? För då blir det. Jag sätter ut den här ska jag förklara. Först var det ju det strecket som var så. Sen gjorde vi en vit triangel som går så. Och då försvinner den här delen. Och blir vit igen. Så nu ska vi sätta ner ett streck så. Och vi ska sätta ett streck där. Så blir det en. Så då tar vi den. Vi ska ha en så som går snett ner. Tjup, tjup, tjup. Ner där. Och sen ska vi göra en. Tjup, tjup, tjup. Så. Kolla. Vad har vi då? Jo, vi har ett N. GNX. Så nu ska vi ha ett X. Men då behöver vi mer string. Vi har 3 stycken. Så vi behöver 8-9 string. Vi behöver lite mer inksack. Jag tror vi behöver en inksack. Så vi kan väl se om vi hittar en liten inksäck här någonstans på de här. Vi är ju ändå ute i en liten biom. Så, har vi någon ink där borta? Jag såg dig. Jag såg någon här. Kolla. Vi springer in på DDGs lilla hus. Jo. Var någon där? Kolla.
Så. Haha. Mm-hmm. Många har vi nu? 6 stycken. Alldeles utmärkt. Mm. Nu är det bara... Så nu ska vi upp till den långa vägen upp. Långa vägen upp. Så. Så får vi se om jag snabbspolar detta upp. Troligtvis gör jag det. Det är en bit upp ändå. Så man tittar här så det är ju... Det är mitt fisk... jag har inte visat den än. Jag byggde ju klart den sen. Efter förra avsnittet. Så vi har tak och vi har massor med roliga grejer. Jag byggt klart på taket på kistfarmen också. Nu ska vi se, är vi uppe snart eller? Det var någon som sa att farmen här ser ut som en gubbe. Och det gör det ungefär här. Här ser det ut som en gubbe. Ögon och en stor jävlarnas näsa. Ja, det är kul. Ni har fantasi i alla fall. Och det är bra. Fantasi ska man vara rädd om. Mm. Använd fantasin mycket. Den kommer man ha väldigt mycket nytta av. Så, då är vi uppe. Har vi några string här? Eller måste vi ta våra egna? Nej, så. Hopp. Är det något där uppe då? Ska vi kolla. Ska vi se. Så. Ja, det är lite mopp där. Nu ska vi se. Har de lagt till något nytt här nu i 1.8.3? Ja, nu kom det lite. Men inga spindlar. Ja, där står ju till och med vilken CPU man har, en processor man har. Där fick ni lite av vad jag har för dator. Men jag funderar på att göra en setup-video snart. Jag vet inte när bara så. Men det kommer. Eventuellt. Jädrans vad rädd jag blev. En fråga. Vad tycker ni om att man spelar med webcam nu för tiden? Jag märkte att fler och fler börjar spela med webcam. Mest på de amerikanska filmerna. Eller de som sänder från USA till exempel. Oh, string. Väldigt. Jag kan inte säga några namn som jag vet att många börjat göra det. Är det någonting man ska göra kanske? Vad tror ni? Tror ni det? Nu är maten slut med. Och vi har 6 string. Så vi har 4. Vi behöver 6 string till. 6 string. Kom igen nu. Tjopp! Upp! Har vi några spindlar här uppe då? Mm-hmm. Nej, skriv i kommentarerna vad ni tycker om webcams. Nu ska vi se. Nu ska vi se. Sombirds är där inne i alla fall. Det är en spindel. Som åker ner. Är det någon spindel här inne då? För det låter som det är spindlar här. Det ser ut som en häxa där, men det kan det inte vara. Där åkte en spindel ner. Det hade varit jättejobbigt om jag hade ramlat ner här nu. Nu ska vi se. Där har vi 3 stycken. Vi behöver 5 string till. Så kan vi nog kunna göra ett X också. Kom igen då. Upp! Kom. Är någon där uppe då? Nej, det var inte alls många nu. Upp! Vi hoppar upp här uppe. Ställer oss på plattan här. För den här ungefär. Den. Det är precis lagom. Mellan den. Och den. Vilket gör att det spånas. Lite mer på något sätt. Får man kolla nu så är det 7 stycken mobs. Jag tror det är 3 stycken där uppe. Och sen är det 3 stycken entiteter. Där 1, 2, 3. 4 är det. För det är 2 i den. 1, 2, 3, 4. Nej. Det räknas som en entitet. Det är så här ett objekt i världen. Jag är ett av dem. Så det är ju 1, 2, 3.
4, 5, 6, 7. Så det är 3 stycken mobs här uppe. Nu ska det vara 2, ja. Mm. Kom igen då, jag behöver bara... Jag behöver bara några, vad är det där inne för något? Det är en spindelgubbe och det är en zombert som ramlar ner nu. Tjup! Au! Oh, det var nära. Det var nära. Så, jag tror det är för att det är natt också. Frågan är om vi ska hoppa ner och sen upp igen. För vi har... Här har vi 3 stycken. Vi behöver liksom bara... 3-4 spindlar till. Kom igen nu! Där ut. Vi sticker ner och sover. Sen sticker vi upp igen. Så får vi se om det... Holy smoke! Holy smoke! Jag hoppar ut fel. Och vilket magplask det lät. Den där kan vi stänga av nu. Så. Mhm. Ja, ja. Jag hör grottljudet. Frågan är... Finns det någon sträng här? Nej. Här då? Hej. Har vi... Vi sover lite. Kan jag inte öppna kistan bakom där? Den kan jag öppna. Jag kan öppna den. Där kan jag öppna. Frågan är om inte... Vi har de... Har softies och de någon string jag kan låna då? Nej. Icke. Icke. Så Nicke, vi gör så här då. Vi sticker upp igen. Och så kör vi detta snabbt uppåt här. Yippie-ki-yay! Har vi något här inne? Hur många mobs har vi? Oj, vi har 20. Chansen är stor nu att vi får maska här på sig. Men nu ska vi ha de sista stringen. Tjup! Kom till pappa! Kom till, kom till! Det var en. Som Bertarna kom. Vad är spindlarna då? Bonk. Oj! Oj, oj, oj! Du, det kommer... Där kom spindlar! Det kommer en mob som bara den här nu, kolla! I like! Så, nu ska vi... Måste stänga här ifall det kommer en sån liten jockey. Det vill säga på en kyckling. Nu ska vi se. Vi har 5, vi behöver 2 string till. Så jag hoppas det behövs bara en liten spindel till. Kom igen nu då. Ge mig en spindel. Ge mig styrkan. Kom igen nu! Mm. Där. Oj, oh yeah. Hoppas det är två stycken. En kvar. Kom igen. Det blir bara en till. En till. Kom igen nu då. En till. Hur svårt kan det vara liksom? Har vi någon spindel överhuvudtaget här uppe? Nej, vi får åka upp och röra runt lite i grytan. Då kommer en...
Sombird. Droppar du någon? Här inne plaskar det för fullt i alla fall. Och vi har inga spindlar. Bara skjut ni. Bara skjut ni. Har vi någon spindel här då? Ingen spindel där. Åh, det kommer en häxa. Vad får vi henne då? Kom igen då. Koms, koms. Nej. Det är ju inte sant. Kom igen nu då. Nej, det var en sån. Vi behöver en till. En. Jädrans. Den behöver vi. Vi har ingen på oss väl? Nej, det har vi inte. Ge mig mod. Ge mig styrka. Kom igen nu. Nej. Tjohop. Nej men, det går inte ens hoppa upp där ju. Jag är så dålig. Mm. Nu då. Har vi några mobs här uppe överhuvudtaget? Jo, vi har 13 stycken. Sådär. Nu ska vi se. Vi har en spindel. Har vi någon här uppe? Nej. Spindeln är på väg ner. Grymt. Vi hoppar ner så istället så vi inte hamnar på den här plutten. Och nu kommer spindeln. Snart hoppas jag. Spindel, spindel på väggen där. Säg men nu vem som är vackrast i världen är. Nu ska vi se. Kom igen då. Kom igen nu. Mm. Måste vi klättra upp en gång till? Det räcker nog inte att klättra till den, tror jag. Kom igen då. Åh, oh, nej. Kom igen nu då. Kom igen! Spindel. Hål. Är ni här inne någonstans då? För jag såg att du var där inne. Jag såg att det var en spindel. Jo, har ni den? Spindeln är här. Någonstans är spindeln här. Det är jättemycket häxor där. Frågan är, har jag någon pilbåge? Nej, har jag inte. Jävlar, så ni skjuter på mig då. Har han ramlat ner en spindel? Nej. Där dog häxorna i alla fall. Ska vi göra så här då, att vi, han får tracka oss via taket. Där ramlar han ner i vattnet. Där ramlar han ner i vattnet, den lilla busen. Nu har vi string. Och vi har flaskor. Me likey, me likey. Nu ska vi se, vi ska inte hoppa ner där utan vi hoppar ner. Tjoho! Man kommer så långt under vatten. Det är fan coolt alltså. Har vi dem? Där har vi dem. Nej. Säg ingenting. Säg ingenting. Absolut ingenting. Nej, det är så svårt att komma upp här. Det är inte ofta man... Gör det! Sådär. Nu ska vi se. Nu ska vi... Vi ska äta först. Sen ska vi göra ett ex. Ta en halvstack där. För det var för ärligt om man dog här nu. Ja. Frågan är. Jo, det räcker. Det här är den lättaste bokstaven med X:et jämfört med den och den. Så, då ska vi se. Vi ska göra en sådan här först. Så. Så, ser gott. Då har vi en sån. Så lägger vi den där. Vi tar de här. En, två, tre. Och så gör vi likadant. Fast utan det hållet. Tjup, tjup, tjup. Vad händer om man tar den här nu? Så gör vi så här. Nej. Icke. Icke, sa Nicke. Sätter den.
Kolla. Där. Tumma upp filmen, kommentera och släng gärna in en prenumeration om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Ni får ha det bra. Hej då!